Nordin Gerzic trycker till 2-0 Örebro. Örebro vill tillbaka bollen, skönt Gerzic. Det blir ett år till i ÖSK-tröjan. Mm. Kan du berätta lite hur det känns? Jätteroligt såklart. Det har inte varit egentligen något tveksamheter överlag. Fantastiskt roligt. Det känns som att vi har något stort på gång. Så det ska bli jättekul och spännande att vara med. Och även nästa år. Mm. Har det varit svårt att bestämma sig om du ska fortsätta eller inte? Nej, det har det inte. Jag tycker fotboll fortfarande är roliga som finns, så att motivationen är på topp, så nej. Jag skulle ljuga och säga om jag tycker lika kul varje dag, det är jag absolut inte. Men det är fortfarande väldigt roligt väldigt ofta. Och spela matcher är roliga som finns. Fotboll är fortfarande det roligaste jag vet. Träffa grabbarna är lika roligt varje dag. Du har ju precis blivit pappa också. Mm. Hur mycket pratar du med familjen och din tjej om de här besluten att fortsätta? Hon är såklart involverad i det. Vi pratar mycket om det. Men i slutändan så är det mitt beslut. Om jag ska spela eller inte så. Men hon vill ju absolut inte att jag ska sluta heller. För hon vet att det är roligaste jag vet. Har du funderat på hur länge du egentligen vill fortsätta? Nej. Jag har faktiskt inte funderat alls. Utan jag kör på så länge jag tycker det är kul och jag brinner för det. Och så länge jag känner att det finns utvecklingsmöjlighet, både för mig och laget och klubben, då kör jag på. Sen vet man aldrig när det tar slut. Liksom. Just nu tycker jag att det är roligt som finns. Och jag ser inte att jag inte kommer göra det om ett, två år framåt. Folk frågar ju, alltså alla har ju vetat att jag kommer köra. Liksom. Så klart så finns det ju perioder där det inte är lika roligt, så är det ju. Men det har aldrig varit någon tvekan. Från min sida har jag bara fått beröm från andra håll. Hur har den här förlängningen gått till då? Har du skött samtalen själv med Simon och Axel eller har du någon agent som hjälper dig? Nej, jag har kört det själv såklart. Jag kör mina grejer själv. Alltså egentligen har det inte varit några konstigheter. Utan det har bara varit att det kommit olika grejer emellan som har dragit ut på tiden. Du brukar ju själv säga att du blir bättre och bättre för varje säsong. Känns det verkligen så i kroppen också? Nu kommer jag inte ihåg hur det var när jag var 25. Jag känner ingen skillnad. Alltså, jag måste ju utgå ifrån hela tiden kändes förra året och året innan där man har i huvudet och hur kroppen funkar. Så jag känner kroppsmässigt är inga skillnader. Men däremot blir man smartare. Och då blir jag ofta lättare. Hur tycker du att den här säsongen har varit då, i stort? Upp och ner. Vi startade dåligt, sen kom in i en period där vi var bra, sen blev det sämre. Och sen, nu har vi tycker jag varit bra under en längre period. Eller bra, vet jag inte om, sen vi har tagit poäng. Och blivit bättre på hemmaplan tycker jag. Tagit mer poäng där. Så förutom nu Norrköping så tycker jag ändå att det har varit stabilt. Liksom. Sen såklart har vi grejer att förbättra. På alla plan. Och där är motivationen hela tiden att förbättra och bli bättre och förbättra och bli bättre. Mm. Jag förstår att det är svårt att säga, men vad tror du krävs för att nå högre tabellplaceringar och kanske bättre prestationer över tid? Utveckling. Utveckla laget. Utveckla spelet, utveckla relationerna. Viljan att bli bättre hela tiden. Det tror jag krävs. Det skiljer inte så jättemycket mellan de lagen och oss. Det är deras prestationer är jämnare. Har vi en bra dag, då kan vi vinna vem som helst. Men det är att prestationen måste bli jämnare. Det får inte se ut så som det är mot Norrköping exempel. Och sådana saker. Så att, jämnare över tid. Prestera på en högre nivå över tid tror jag är målet. Och den här gruppen har den potentialen i sig. Här kommer Nordin Gerzic i mål!
Du har ju varit i klubben nu väldigt länge och är starkt förknippad med ÖSK. Vad är det som gör liksom att hjärtat slår lite extra för den här klubben? Det är ju någonstans när jag flyttade till Örebro när jag var, kan vara det, 11. Så jag spelade i stort sett i ÖSK i ungdomsåren. Sen så blev det Rynningen något år där och sen var det tillbaka här. Och det blev att jag, även om jag inte spelade här, så var det supporten när jag spelade i Rynningen. Så jag ändå hållit på ÖSK. Det är väl det som är min grej, att jag inte, kanske inte är spelare, jag är mer en supporter någonstans. Och då är det ett privilegium att kunna vara supporter men ändå spela i det här laget, i den klubben. Så det är, de känslorna är svåra att beskriva när det är så. Utan jag brinner för ÖSK, det är så. Jag gillar ju mer, när jag är avstängd så sitter jag och kollar och analyserar. Jag är ju lite fotbollsfreak på det sättet. Så, nej, då vill jag egentligen bara sitta själv och bara kolla på match. Och bara analysera hela grejen. Jag vet inte, jag är så, jag funtar så i hjärnan. Så jag... jag vet inte, det är svårt att säga. Jag vill egentligen kolla på min matcher i lugn och ro. Den kommande säsongen då, 2020, vad hoppas du på? Utveckling. Återigen, att jag pratar mycket om utveckling, men det som krävs om vi ska vara med i topp. Måste utveckla spelet, utveckla intensiteten på träning, utveckla... Egentligen måste göra allting ett snäpp bättre. Du är ju kapten, vår kapten. Hur trivs du i den rollen? Jag trivs bra. Det är ingenting som jag tänker på så faktiskt, utan det känns som att det har blivit ganska självklart på något sätt. Att det känns som att det är en del av mig på något sätt. Jag tänker inte på det så jättemycket faktiskt, utan jag kör, jag är mig själv och så kör jag. Så hittills har det blivit rätt så bra. Så vi fortsätter. Nordin, stort tack och kör hårt sista matchen här nu. Tusen tack.